Jag gör som andra, jag tjänar nåts bröd. Om till någons glädje eller någons död. Det kan väl jag inte bry mig om. Det handlar om någonting så enkelt som 16 ton lådor av trä. Det kör jag i natt, kanske över en gräns. Och om jag kommer fram så får jag min lön. Om inte så står jag till himlen i kö. Men tänka kan man väl göra ändå. Vem är det som tjänar på att lasten min får? Det sägs att de kämpar för frihet och rätt. Men vem kan veta från vilken sida sett? Och bara 16 ton lådor av trä. De kör jag i natt, kanske över en gräns. Och om jag kommer fram så får jag min lön. Om inte så står jag till himlen i kö. Vad min last innebär. Om någon skulle fråga så svarar jag så här. Och bara 16 ton lådor av trä. De kör jag i natt, kanske över en gräns. Och om jag kommer fram så får jag min lön. Om inte så står jag till himlen i kö. Den som är så van och bara 16 ton lådor och trä. Då kör jag i natt, kanske över.